Okay. Jag kommer inte dit alltså. Varför ska jag alltid börja så här för? Jag åker bil. Nej, där. Och det fan, nej, vad händer nu? Alltid så här när jag ska åka bil alltså, förstår inte. Undrar det är grunt där. De har... Ser nästan botten, gör jag inte det? Den är nog framme va, är inte? Inte riktigt. Ser man broar och sånt? Ja, det där jag ser. Det är klart jag ser en bro där. Okej, vi är framme. Vi får guld alltså. Det blir jobbigt. Jag har bara fått en guld i hela... Hela det här spelet. Jag har fått en enda guld. Kan man stå där på ön? Vore det coolt om man kunde göra. Spinna på. Nu jävlar, nu kör vi. Det smäller till direkt säkert. Han är fan precis, han är precis där ja. Så är det med mitt flöte, precis. Det är mitt, han är precis här. Hugg där för fan, han åker förbi dig. Ta den då för fan. Det är precis det här för det här, för fan. Kan jag fånga upp den med handen eller? Ni är precis här för fan. Irriterande. Vi ska ha något saktare ska jag köra. Där kom den en första fyren. Är det den jag såg eller? Han alltså. En stor jävel här tror jag. Ja, den är fan hyfsat stor då. Hoppet till mig. Jävlar, nu jävlar händer grejer, äntligen! Ja, jag måste fan släppa på spärren alltså. Den är för stark. Äntligen! Den drar iväg. Jag måste ha 25 på spärren här, för annars går linan av lättare. Den är precis här, precis vid mig. Det måste fan vara den jag tog. Kom se. Ah, det är så nära nu. Oh, vad nära. Åh, oh, stor fyra. Silver. Kan jag vara ännu större alltså. 2,25 kilo, vad fan. Det är rekord, fan. Hur ser jag stora fyrar? Där ser ni också. Bra, ska se över tab här. Ah, nice. Har du upp nytt rekord eller vadå? Måste det ha varit nytt rekord eller? Så fort jag vevar in lite igen då drar den ifrån direkt och det blir knallrött. Fan, det drar den ifrån igen. Ja, jag får hålla på så här en stund då. Hoppas att han är kvar och ser vad det är för roligt. Han måste vara en större firare. Oh jävla spöt. Ser det spök och fan av detta. Tart det på 50 meter igen. Seriöst. Ah. Så jag är glad att jag inte simmar bort till bryggorna som sagt. Till bron där borta. Där var det 200 meter bort.
Nu då, nu. Nej, den vägrar ge sig. Nu behöver jag höra en plaska här. Ser ni den där? Den är bakom kameran precis. Så försöker byta vinkel då. Åh, oh, kom igen. 13 meter kvar. Nu, kom hit. Åh, oh, jävlar, hoppa till där. Bara inte lossna där. Åh, oh, jävlar, du behöver tappa den. Nu är den framme. Den här är stor, tror jag. Den här är faktiskt stor ut. Guld. Det var en guld där. 3,66 kilo. Absolut största. Oh shit. 2000 XP. Oh, jag vet inte vad det här är. Spinner om det är. 21% plus. Oh shit. Den drar iväg, den drar iväg, den drar iväg. Massor. Jävlar vad den drar. Shit. Det här kanske är större. Trött ut den lite då. Åh, det drar iväg. Ser ni linan eller? Vad fan, jag var inne på 10 meter typ eller något. Nej, men på 25 meter fan. Men där var kuppspärren också dessutom. Trögare för den. Meter, vad fan? Skojar du med mig eller? Det kan vara större. Vad fan är det för 40 meter? Seriöst? Jag kan inte göra någonting åt den. Det är bara att låta den dra, för jag har inte stackat linor. Så det spöt eller? Det är tajt hela tiden alltså. Det här måste vara mer än 2 kilo, för min utrustning klarar 2 kilo. Det är fan precis på gränsen att det klarar det. Kom inte hit heller direkt. Nej, jag kan inte göra ett skit. Jag måste bara vänta på den. Ökar spärren på den, då motståndet, då kommer det liten gå. Då måste jag verkligen vänta in den alltså. Ohohohohoho, jävlar. Hoppas ni ser spöt. Tror att inte simma bort till bron där. Det är typ stopp på andra sidan. Så den kommer inte så långt. Jag tror att inte simma åt andra hållet. Vad fan, jag kommer sitta här liksom helst. Det här måste vara större än silver fan. Kanske jättebässen. Bättre än guld liksom. Nej, det tror jag inte. Vad hände? Ja, absolut. Där kom den. Det är vanlig spinnare faktiskt. Orange vit. Då kan jag skipa till de här fiskarna. Åh, oh, shit, den är lite större. Jag kämpade nyss. För typ 10 minuter sedan kämpade jag liksom. För jag kämpar fan. Kämpade 10 minuter fiskjävel. 3,6 kilo tror jag var. Den är lite starkare. Jag ska visa draget alldeles strax, får se. Jag ska bara försöka få upp den filen först. Det kan vara en guld som jag letar efter här. Ja, den känns stor va? Ser ni den där nere? Den här är större, tror jag. Ser ni den där nere? Nej, jag chankar dra upp den här. Jag måste klara det så nära.
Yes, jag fick en guld, precis som jag letade efter. 1000 2,15 kilo, jävlar. 1978 XP. Vi ska hitta det stället då. Track, jag kan inte tracka den här. Får den i grunt här. Så ser inte jag. Det verkar inte så grymt ändå. Är det vattenfall borta eller? Ja, det är ett vattenfall, men det är inte det vattenfallet vi letar efter, tror jag. Det har varit lite strömt här, hörrni. Nu ser ni själva hur vattnet ser ut. Alltså, det här är ju skitdåligt, ärligt. Det irriterar mig som fan. Det kanske finns lite lax och grejer här. Kolla. Så. Ja, jag säger ingenting. Bara i båt står ur vatten. Det gick inte iväg igen nu då. Men jag är fan närmare än jag har varit på länge. Nu är det komsi. Nej, det var inte så du skulle ha. 4,87 kilo! Jävlar, det är en nyttig kod. Jävlar, 4,87 kilo. Det var inte den du skulle ha, men fan, det var ju typ något sånt. Silver. Så kolla, har jag fått sådana förut eller? Så kolla nu. Fan, visar en väg om man inte kan åka här. Fiskespel, jo, visst. Oh, jag kom förbi den här stenen. Nu är jag off-road igen. Vart är vägen? Fan, jag går fort att springa, tror jag. Eller inte vad här ska fiska, va? Det kan jag ju säga direkt. Är det här verkligen en stig, eller? Alltså, de som fiskar med det här, de som kör det här spelet, de lär inte åka så här runt och hålla och leta grejer. Som jag gör. Det kan vi tala om för dem direkt. Jävlar, rulla ner. Åh, shit. Här, va? Ja, för lite... Det här är jättekonstigt, ju. Ska man behöva åka här med biljäveln? Är det meningen, eller? Verkligen jaga storfyren här, alltså. Man ska åka den här vägen. Finns det vattenfall här? Något, va? Inte ett vattenfall som något ögat ser. Okej, upp här. Och kommer du åka upp här? Shit, alltså. Vi får köra ställen. Tänk om jag hade tagit båt istället. Vad lätt det hade varit då.
Det är billigare och fortare. Jo, visst gjorde den det. Mm. Herregud, fan, det tar ju evigheter. Det var bara för att bli lite ljus igen så att se något. Ska ni här eller? Jag verkligen ville byta vinkel på bilen alltså. Och så vet hur man gör det så se till om det går ens. Här väger verkligen. Ja, det verkar vara en väg här, ja. Det här är fan ett vattenfall. Det är fel vattenfall igen. Kula, det är fel vattenfall. Jag har gått upp här. Jag har klarat mig så här långt. Inte det vattenfallet där, va? Det är stuga, är det? Ditt är skulle kanske. Fast på andra sidan. Ska du åka över här någonstans? Va? Det är fan en väg här. Är det inte en väg här, eller? Jo, det är fan en väg här. Väg och väg, katt kallar jag för, men... Okej. Okay. Vad ska man gå över? Inte åka bil över. Som sagt, va? Nej! Kommer på rätt sida, eller? Kommer på fel sida? Fel sida. Jag kan inte åka över en bil här alltså. Full fart dock, men. Nej, vad nära det var! Myggorna, bort med myggorna. Det är ingen som har varit den här vägen. Det har jag varit, tror jag. Location. Jag fick ingen spawn point ens. Så. Jag gick ut till. Åh, vad drygt det här vart. Kan jag få upp find location, kan jag få upp det så jag kan slippa springa där deep bort. Det är två vattenfall, bara inte det är över till jag måste till. Okej, okay, ska vi se om jag lyckas hitta dit då. Det är väl här något annat då. Här va. Alltså, ändå högre upp. Ja, det är fan rätt där. Oh my god. Där fick jag upp den, äntligen. Jesus Christ. Catch gold rank. Yellow rare. Yellow peach. Vad gillar de då? Nu jävla ska jag fiska äntligen. Det är vanliga abborrar, alltså de gillar mask, ja. Precis. Ska jag mäta lite då? Skönt. Det kändes stor den där, då. Jag fick se den. Äntligen. Oh my god. Kanske lite till när jag ändå håller på. Ska ändå äta klart. Herregud vad tid det tog att göra den här questen. Det här är cool. Den
Den här ska jag spela. Den här är skitcool ju. Kul. Där är den gubben också. Ja, det finns lite att jobba på då, antar jag. Vad är det för vapen då? Oh. Gör det alltså den här tiden. Båda 50, jävlar hur skadade jag gjorde. Jävlar. Fan, det laggar alltså, seriöst. Jag kan ha vapen. Då dåligt att spela här. Shit, så jag inte uppbömd allt. Så 5 öre. Och jag så här, spängs du då? Det verkar inte göra. Jag är fan nervös alltså, så dåligt som jag spelar. Har folk det var här då? Seriöst? Okej, det är värdelöst att vara uppenbarligen. På håll. Det är fan en annan typ av vibe där, eller inte? Ska vi se, vad ska jag hitta på nu då? Vad ska jag ha för någonting? Jag behöver inte fylla på livet på målen nu, vad fan. Ska jag lida på dig? Får man expert av det, tror jag. Jag skjuter den här även då. Det var ju quest på det förut. Ja, titta. Här är en till, bra. Men i busken här, fan, det var väl någon busken, var det inte? Där är ett dubbe, okej. Han lär på mig plötsligt nu då. På mig för. Kan få båda två vore jättetrevligt. Hahaha! Ohohohoho! Jajajajajajaj! Sorry, jag så skrek.
Fick båda två, trevligt. Kan jag ha sett mig? Fan, jag är helt fast här. Nej, inte, jag kan spraya mig för fan. Fan! Fega jävel! Jag hade inte en chans, fast fast inget som täckte mig alls. Ja, 7 ändå för att vara första rundan. Jag är dit borta. Kör på en gång. Det är bra att göra quester, tror jag. Man får expert skit. En till sån här låda. Vad som händer? Vilka grejer får? Måste ändra lite här, tror jag. Ska se vad fan är markeringen någonstans? På andra sidan eller? Men dö nu eller? Jag klarar mig. Varsågod, till dig. Den andra vägen då. Det måste vara en till med bara. Ja, skjuter mig. Jag hjälpte ju fan att komma förbi här. Nu är jag efter mig här nu. Jag känner han är igenom då. Där är en snubbe. Det var inte den snubben som jagade mig förut va? Jag tror inte det var det, om jag ska vara ärlig. Fan, det är långt bort till nästa ring säkert, eller? Vad illa. Illa. Kommer inte upp här. Kula! Inte heala mig heller. Men det har jag fan. Jag är körd nu. Men shit, vad dålig jag på att skjuta är plötsligt. Är inte det? Fruktansvärt dålig på att skjuta. Helt galet för fan. Helt sjukt. Får man vem som hade mest liv kvar nu när du ringer där. Jag. Fan, den jävla ringen alltså! Men snabbare än vanligt. Alltså, varför blir det så stora avstånd på ringjäveln för den här tiden? Fixa det, eventuellt. Vad springer alla och åker alla hit för? Vad ska jag ens göra här?
Vad hamnade jag på? Vad hamnade jag på ställe? Ingenting här. DMR, nice. Det är så jävla irriterande det där. Shit, är det inte det? De håller på att fights på varandra. Kommer jag att lägga mig i liksom. Det är nice. Ja. Just det, skulle vara vansinnig. Det är jag också. Går det där. Hoppa dit! Sluta jävlas med mig, seriöst. Det var en jävla där, var det där? Man kan tydligen skjuta fort med det där vapnet också, bra att veta. Vad fan var det för jävla nyckel att hitta? Ja, det var en jävla där. Shit. Ja, vad dåligt. Vad hände med mitt vapen? Fan, vad konstigt vapen då. Jag måste ha bytt vapen. Det måste jag kunna ha gjort. Där jag bytte vapen, exakt. Har bytt vapen för? Dåligt att den är så långt ifrån hela tiden. Måste man ligga så mycket före hela tiden? Det är tanken där.